كريستوس ريد بينا الكذا ماكرافت اوف جودز هيلي غاندا اسكافي فور كنا امهر يسوس كريستوس هاري سان ستوري بلاتا دي ستوكهولم سينيون اوف جودز دوت كوم وي فور شتا ايوليان سيتي سو جود سينغ ذا اير وفي بيرا تحرن سكابي فور حالي قد امين يسوس ار هرن هني بينا بنا اكبر طو ان فيش وقير دتكم يا فركنا بتيدل سن اوف دن ودن هينجر ينتجن فرام فر يسو ني كان ليسا دتا ريبنت اند بليف ذا جوسبل يستو سهارا اي ات فامتون اي ماركوس ايفانجيليت يسوس طالر هار ودي ستور هان سا دي تيدن ان وقيدس ريكا ار نارا امفندير وترو بو ايفانجيليت امفندير وترو بو ايفانجيليت فرون دن تيدن هارن يسوس بريديكر رتا وبي تيدر امفندير وترو ايفانجيليت امفندل سا ار ان برشون سم هار انسيت تو فشتوت att den personen är en syndare som har syndat emot Gud och gjort uppror emot Gud och vänder om helt och hållet till vår Gud. Och vad innebär att man omvänder sig och tror evangeliet? Vad betyder evangeliet? Evangeliet på grekiska, det är ett ord. Det betyder det glada budskapet. Det var det glada budskapet. Vad är det som är om man påstår och förkunnar för glada budskap i Bibeln? Det glada budskapet är i Bibeln, det är att du är älskad vem än du är, att du är skapad till Guds avbild, att du, jag och alla människor, säger Bibeln, att vi har syndat emot Gud och förlorat härligheten från Gud. Att Gud har inte övergivit oss. Vi ser redan från lustgården. När Adam och Eva syndade emot Gud. Gud tog initiativet och han klädde dem. Huddor av skinn. Han är den första som inte slakt för dem. Och Gud började uppenbara därefter. Att utan att man spiller blod så finns ingen förlåtelse. För att själen är i blodet. Och synden har gett oss döden. Den har skilt oss från livets Gud och Herre. Som älskar oss. Men Gud som älskar oss, han är inte bara en kärleksfull Gud. Han är rättvis, rättfärdig och en helig Gud. Och det är därför vi ser att denna offergåva i det gamla testamentet vittnar om nya testamentet. Och vad som ska komma när vår Gud och Herre ska komma i människoform. Och när tiden var inne, Herren Jesus Kristus tog en mänsklig form. Herren Jesus Kristus som är allas Gud och Herre. Om honom vittnar lagen i Bibeln och profeterna. Att var och en som tror på hans namn ska få syndernas förlåtelse. För det finns ingen annan som kan ge dig syndernas förlåtelse. Eller en befrielse. Eller ett nytt liv. Eller en plats i himmelen förutom Herren Jesus Kristus. För han är Herren och skaparen. Och Jesus är självaste Gud som tog en människoform. Det här är vad evangeliet är. Det här är vad den glada budskapet är som Bibeln uppenbarar. För alla syndare. För det finns ingen skillnad. Alla har syndat och förlorat härligheten från Gud. Står det 3:23 i Romarbrevet. Och Gud kan ge dig detta som en gåva. Vad är det han vill ge dig? Förlåtelse, kärlek, ett nytt liv genom hans nåd. Du kan bli frälst. Det finns en enda frälsare som har skapat himmel och jord. Och en enda sannlevande Gud. Hans namn är över alla andra namn. Det är därför när han trädde i människoform, han började predika och säga: omvänd er, Guds rike är nära. Tro evangeliet. Alla människor har inte samma tro. Och det är inte vilken tro som helst. Eller allas tro.
leda en människa till himmelriket. Eftersom att det finns en enda sann levande Gud, då finns det en enda väg till himmelen. Och Jesus Kristus som sa, omvänd er, Guds rike är nära, tro evangeliet. Evangeliet säger att vi kan ta emot Guds rike. Hur då? Genom att vända om från våra synder och bekänna att Jesus är Herren. Genom att ta emot honom och hans gudomlighet, hans herrdöme. Att han är den enda Herren och Gud som har all makt till att kunna frälsa, hela, upprätta och förlåta våra synder och ta in oss i himmelriket. Och Guds rike kan komma över en när man bekänner att Jesus är Herren och tror på vad han har gjort för oss genom korset. Hans korsfästelse, hans död, hans uppståndelse. Då tar man emot honom och man blir frälst. Man döper sig i Faderns och Sonens och Heliga Andes namn. Då blir man en ny skapelse. Bibeln säger, och det där är vad glada budskapet är, att vem än du är, du som är en syndare, du kan bli ett Guds barn. Du kan bli ett Guds barn. Alla är inte Guds barn. De som lever i synd är djävulens barn. Jesus sa själv i Bibeln, den som lever i synd är från djävulen. Den som lever i synd är slav under synden. Och det är ingen slaver som kan komma in i himmelriket. Det finns skillnad mellan slaver och Guds söner och döttrar. Det finns skillnad mellan slavar och Guds barn. Alla är inte Guds barn. Bibeln säger klart och tydligt. Så är det uppenbarat. Vem är Guds barn och djävulens barn och var en som inte lever i rättfärdighet? Vilken rättfärdighet? Det här är vad evangeliet berättar om. Det glada budskapet att Jesus som är rättfärdig, som tog min och din plats på korset, som dog i ditt och mitt ställe. Han tog vår förbannelse. Han tog vår straff på sig själv. Så att om du vänder om och tar emot honom, han ger dig hans rättfärdighet. Rättfärdigheten är ingenting som man kan sträva efter för att kunna nå upp till det. Och det spelar ingen roll hur mycket du presterar i dina goda gärningar. Eller massa böner och fasta här och där, och du försöker göra allt för att kunna behaga Gud. Jag vill bara säga till dig, du kommer aldrig lyckas. Du kommer aldrig lyckas. För det går inte att bedra Gud. Synden som lever i dig, min vän, den har slavat dig. Och den tar dig till helvete. Men rättfärdigheten som en gåva av vår Herre och frälsare Jesus Kristus kan ge dig rättning och förlåtelse och befrielse. Bibeln säger så här, och det här är glada budskapet. 3:16 Johannes evangeliet. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorat, han har evigt liv. Och Bibeln säger därefter i vers 17. För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen ska bli frälst genom honom. Vad betyder Gud sände sin son? Det betyder Gud tog en människoform för att kunna ge dig frälsningen. Du kan gnälla och klaga och säga vad du vill. Du kan gnälla och klaga och säga vad du vill. Du kan tycka vad du vill. Du kan känna vad du vill. Du kan välja vilken väg du vill gå efter. Det är upp till dig. Men jag vill bara säga till dig vad Bibeln säger. Du som lever i synd. Bibeln säger ingen homosexuella. Ingen sexuell och moraliska. Ingen drinkare. Ingen mördare. Ingen tjuvar. Ingen förtalare. Ingen giriga. Ingen själviska eller högmodiga eller fega. Eller avgudadyrkare kan arva Guds rike. Det är därför Herren Jesus när han talade, han sa omvänd er. Guds rike är nära. Tro evangeliet. När du vänder om från dina synder och bekänner dina synder till vår Herre och vår Gud, då kommer den heliga ande komma över dig och befria dig från syndens slaveri och göra dig en rättfärdig. Hur då? En rättfärdig gjord i Kristus Jesus på grund av hans dyrbara blod som rann på korset. Det är det enda som kan ge dig frälsning. Du blir helt förvandlad. Du blir en ny skapelse. Bibeln säger om någon är i Kristus Jesus, då man är en ny skapelse. Det gamla är förbi. Du kan gå vilken väg du vill. Du kan synda hur mycket du vill. Men du ska veta också vad som väntar på dig på slutet. En
en rättvis dom där du kommer att stå framför Herren Jesus Kristus som är allas Gud och Herre och domare. Och det är ingen ångest som kommer hjälpa dig. Det hjälper inte att säga jag vaknade till livet, jag såg min familj muslimer och eller hindu eller buddhister. Även om du säger att jag såg dem att de var kristna och sen då. Det där ger dig inte frälsning. Det spelar ingen roll vad din familj som du kom till livet och såg att de tror eller de följer någon slags religiositet eller tradition. Det där räddar inte ditt liv, för du har en fri vilja, min vän. Du har vad? Fri vilja. Det är därför Gud säger i Bibeln, jag bevittnar himmel och jord emot er. För jag har lagt i era händer liv och död, välsignelsen och förbannelsen, men väl livet så att du ska leva. Och där träder Herren Jesus Kristus och säger, jag är livet. Vänd om till mig, säger Herren Jesus. För att jag är Gud och ingen annan kan frälsa. Jesus Kristus är den enda vägen till himmelriket. Jesus Kristus är den enda Herre och Gud som har all makt. Alla andra kan tro på vilka gudar de vill, men det är av gudar, det är inte riktiga gudar. För det finns inte flera gudar. Det finns bara en sann levande Gud och hans namn är Yahweh. Och det är därför Jesus sa så här, om ni inte tror att jag är kommer ni att dö i era synder. Jesus Kristus är Abraham och Isaks och Jakobs Gud och Herre. Han är allas Gud och skapare. Det är han som sände sina profeter. Det är han som talade genom sin ande genom dem. Och han är fullbordad av profeterna och lagen. Och på korset han sa, det är fullbordat. Ja, vi är olika. Vi har olika tro. Vi kan känna olika. Men jag pratar inte om känslor. Jag pratar inte om vad man tycker och tänker. Jag pratar inte om det, för det förändras. Allt runt omkring oss förändras. Men Guds sanning förändras inte. Det är därför ni ska se upp för falska profeter som trädde efter Herren Jesus. Och de börjar komma med falsk budskap. Det är falsk budskap. Det var ett falsk budskap. För de vill framställa Herren Jesus som en lögnare. Det är därför dessa profeter är falska profeter. De förkunnade en helt annan Messias än den som Bibeln berättar om. För Jesus sa på korset, det är fullbordat. Vad betyder det fullbordat? Det är klart. Priset är betalat för vår brott emot Gud, vår uppror emot Gud och våra synder emot Gud genom Jesus blod på korset. Hans blod rann för dig och mig. Av hans egen vilja han tog en människoform, för han är odödlig. Gud är odödlig. Det är därför han tog en mänsklig form, 100% människa, ande, själ och kropp som mig och dig. Han liknade oss på allt förutom synden. Det är därför han kunde ge sig själv till lösen på korset för våra synder. Det här är vad innebär omvänd er. Guds rike är nära, tro evangeliet. Det var det står i 1:15 i Markus evangeliet. För du kan få försoning med Gud. Du kan bli räddad, du kan få helande och förlåtelse för alla dina synder. Idag vi ser de skamliga församlingar, inte bara i Sverige, i många andra länder som viger homosexuella och säger det är inte en synd. Jo, det är en synd. För Gud skapade Adam och Eva, inte Adam och Johan. Gud skapade en man och kvinna till hans avbild. Det här är vad familj är. Och det här är Guds ordning. Man och kvinna och barn. Sen när man går ut över detta och går emot Guds ordning, då får man ta konsekvensen för sina val. För dessa som ni ser, detta är inte en kristlig synagoga. Det är djävulens synagoga. Det är inte riktiga kyrkor eller församlingar. Det är falska. Det är falska pastorer, de är inte äkta. De sanna Guds tjänare och tjänarinnor och pastorerna och de som tror på vår Herre och Gud och frälsare Jesus Kristus, de underordnar sig skriften i Bibeln. De underordnar sig Guds ord. Men vad är det som sker egentligen? Jag ska läsa för er vad är det som sker. För Gud har uppenbarat detta för oss. Och detta är vad evangeliet är. Att man inte behöver bli förvirrad. För att vi inte är förvånade över denna skammen som sker i de sista tiderna. Så här står det i andra Timoteusbrevet
kapitel 3 och jag läser från vers 1. Hör du som har öron. Du ska veta att i de sista dagarna blir det svåra tider. Människorna kommer att vara egenkära, pengekära, skrytsamma, stolta, hånfulla, olidiga mot sina föräldrar, otacksamma, gudlösa, kärlekslösa, oförsonliga, skvarliga, obehärskade, roa, fientliga mot det goda, falska, hänsynslösa och högmodiga. De kommer att älska njutningen mer än Gud och har en sken av Guds frukta, men förnekar dess kraft. Och han ger aposteln Paulus till sin lärjunge Timoteus ett råd där och säger: håll dig borta från dem. Och det är precis vad vi gör också. Vi underordnar oss Guds ord och håller oss borta från dessa falska. De är under förbannelse. Alla som inte har tagit emot Herren Jesus Kristus är under förbannelse. Och de bär på dom över sig själva. För frälsningen är en gåva. Det är vad Bibeln uppenbarar. Där har vi glada budskapet. Att om du väljer att vända om från dina synder, för du har ingen aning när du dör, du kan då om en timme, om en minut, eller ikväll eller imorgon. Och Herren Jesus säger till dig och var och en som hör: om ni inte tror att han är, vad betyder han är? Han är Yahweh. Han är det han är som mötte profeterna, som sände sin heliga ande till dem. Han är den som mötte Moses på berget och så gå till sig till israeliterna: jag är, har sänt mig. Och han sa det i 8:58 i Johannes evangeliet: jag är innan Abraham fanns, för han är Herren och Gud själv. Och han sa: om ni inte tror att jag är, kommer ni att dö i era synder. Han sa det i 8:24 i Johannes evangeliet. Jesus Kristus är den enda som kan möta dig där du är, förlåta dig alla dina synder och befria dig. Min vän, omvänd dig från dina synder och förhärda inte ditt hjärta. För det finns en helande, det finns en läkedom för dig. Omvänd dig från dina synder och ta emot Herren Jesus Kristus. Eller så kan du fortsätta att bedöva ditt samvete och manipulera dig själv och fortsätta att låta Satan ha makt över dig, för djävulen vill ta dig till helvete. Men Jesus vill ta dig till himmelen, och du kan inte gunga mitt emellan. Du måste välja. Och vad du väljer tar du konsekvensen för. För Jesus sa det i 11:28 angående synden och hur den tynger människan. Han sa: kom till mig alla ni som är tyngda av bördor och sliter, och jag ska ge er vila. Herren Jesus sa i 14:6 i Johannes evangeliet: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fader utom genom mig. Det finns ingen annan väg till himmelriket förutom genom Jesus Kristus. Det finns ingen förlåtelse för våra synder utan Herren Jesus Kristus. Om du avvisar honom och avvisar vad han har gjort för dig, och du fortsätter att leva efter din syndiga fallna natur, du kommer att hamna i evig eld. Men om du vänder om till honom, han förlåter dig och han kan rädda dig. Så tänk efter, du som lever i synd och bunden av synd, av drinkeri, av gudadyrka, sexuell omoral, homosexualitet, tjuveri, kriminalitet, missbruk av droger och försäljning av droger, lögn och hat, bitterhet, all avgudadyrka som man går efter. För att jag säger till dig, oavsett vad du säger, du har en tro. Även om du förnekar detta, du har en tro. Men vad är det du tror på? Endast tron på Herren Jesus Kristus kan rädda ditt liv. För han är den enda som kan frälsa dig och rädda dig. Du kan fortsätta att springa efter det yttre, för att du mår dåligt och du vet inte vad du ska ta vägen och vad du ska göra. Du har självmordstankar, ångest, djupa depressioner, och tomheten inom dig, den äter upp dig. Och du har konstiga tankar gentemot andra eller mot dig själv, beroende på vad du har varit med om eller vad du går igenom idag. Jag vill bara säga till dig, du har ingen ursäkt. För Jesus älskar dig. Och Jesus vill ta emot dig. Jesus vill förvandla dig. Jesus vill förlåta alla dina synder. Jesus vill befria dig. Jesus vill skriva ditt namn i himmelen. Och Jesus vill inte att du ska hamna i evig eld. Men du har fri vilja. Och du tar konsekvensen för dina val på domedagen, när man står framför Herren Jesus Kristus. Det finns ingen ursäkt. Det är över.
Och jag säger till er, det finns många som kommer att bönfalla framför Herren Jesus på domedagen och grina. Och säger förlåt mig Herre, men det kommer vara sent. Det kommer vara sent. För att dörren är öppen just nu. Dörren är öppen till Guds famn och till hans rike. Dörren är öppen till frälsningen och försoningen med Gud. Genom att man ska ta emot Herren Jesus Kristus. Som är allas Gud och Herre och frälsare. Men efter döden det är sent att vända om. Och du kan dö när som helst min älskade. Tänk efter innan det blir sent. För Bibeln säger idag är det frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst förhör den till era hjärta. Jesus älskar dig och om du åkallar honom av hela ditt hjärta. Han befriar dig och räddar dig. Det spelar ingen roll var du är född någonstans. Det spelar ingen roll vad du har lärt dig. Det spelar ingen roll vilken trosamfund du följer. Om inte du vänder om från dina synder och låter dig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn, tro på Herren Jesus Kristus och låter dig uppfyllas av Guds ande och följer honom, glöm himmelriket. Och mellan himmelen och helvete finns ingenting. Det finns ingenting. Det finns ingenting, tro mig, det finns ingenting. Det finns ingenting. Det finns bara två vägar efter döden. Himmelen eller helvete, och båda två är eviga, inte tillfälliga, eviga. Och Jesus Kristus, han sa att han är den enda vägen till himmelen. Alla andra som sa att det finns andra vägar till himmelen, de är falska lärare och profeter, och det är en falsk budskap som inte kommer från Gud. För alla sanna profeter och apostlar i Bibeln vittnade om att frälsningen är bara i Kristus Jesus. Och det finns ingen annan räddning eller frälsning i någon annan stam, för att vi har inte fått under himlen något annat namn som kan frälsa oss förutom namnet Jesus Kristus. Namnet Jesus Kristus är över alla andra namn. Jesus är Herrenas Herre och Konungernas Konung. Han är den som var och är och den som kommer. Jesus Kristus har all makten att kunna befria dig och läka dina sår och upprätta dig och förvandla dig. Det är inte sent att vända om till honom. Det är inte sent. Det spelar ingen roll var du befinner dig någonstans. Han kan rädda dig från din självcentrering. Han kan befria dig oavsett var du befinner dig. Och kalla honom och bli frälst. För Herren Jesus älskar dig. Amen. Om du vill, bro. Jag har den om du vill läsa. En jib. Det är gratis. Ingen Han läste evangeliet. Ja. Har du? Ja, jag är från Italien, så jag läste allt. Vill du ha den som en gåva? Du skulle kunna få den. Men läs den. Ja. Hur många sidor? Ja, det är inget. Men det är intressant, det är underbart. För Guds ord kan förvandla våra liv. Vi har meningen och målet med livet. Ja, det är gisbra. Ja, tack. Vad ska du göra? Vi ska gå och köpa. Va? Nej, jag tror att vi ska... Okej. Okay. Det var hemskt snart. Vi har varit här länge. Det var en fantastisk dag. Ja, detsamma. Tack så mycket. Tack för att du har sett in vacationer. Han kan ge er meningen och målet för livet. Och Jesus är den enda som kan garantera er att växa himmelen. Det är därför han gick till korset. Så att vi kan ta emot honom och bli förvandlad. Har ni läst evangeliet? Nej. Evangeliet, det betyder det budskapet, glada budskapet som finns i livet. Någon kan läsa? Har ni det hemma? Ja. Era egna eller familjen? Familjen. Vi skulle kunna få varsin av mig som en vän. Om ni vill. Ja. Glöm inte att jag såg att det som jag önskade av Jesus. Han är en fantastisk hem. Jag vet det. Lyssna. När jag blev frälst i 15 år sedan, jag blev slut med 5 år. Det är bra. Självcentrering. Där vi totalt förvarnar. Herren älskar dig. Har du egen liv?
Förlåt? Har du egen zikr? Jag har. Jag går till kyrkan varje vecka. Har du egen zikr? Jag har. Läs den. Shaitan Harry har full mycket. Jag ska göra det. Han älskar dig, bror. Perfekt. Tack så mycket. Kan bli frälsta. Tro mig. Var kommer ni från? Från Sverige. Vad du kan till? Ja. Jag visste inte. Jag tänkte att man... Får man lämna en sån till dig? Ja. Jag kan ta två. Jag kan ta två. Jag vill bara säga... Du ska mig vidare. Jag vill bara berätta för dig en sak. Sen kommer jag lämna. Ja. Jag orkade inte ens med mitt eget liv. Jag hade ångest och depression och självmordstankar. Jag drog på knark och jag sålde. Du filmade? Ja, ingen fara. Det är inte en grann. Vi hade det värsta utsvävande liv alltså. Och jag orkade inte. Men när jag ropade till Gud och jag sa, jag ber dig om du hör mig, rädda mig och förlåt mig alla mina sidor. Då mötte mig Jesus och jag blev totalt förvandlad. Jag blev helad. Han upprättade mig. Han älskade mig. Tro mig, Jesus älskar dig. Jesus älskar dig jättemycket. Ja, men tack. Ha en fin helg. Får hon hälsa på dig? Ingen fara. Ha en fin helg. Att konsumera det jättemycket. Att gå till kyrkan jättemycket. Men Jesus kommer många som går till kyrkan kommer att visa Jesus. Många som har inte börjat kommer att visa Jesus. Vet du varför? Vet du varför? För att de tror att gå till kyrkan menar att man är kristen. Nej. Att vara kristen menar att acceptera Jesus. Jesus är om man inte har Jesus här på jorden, då blir det för sent. Eller hur? Därför Jesus har gett oss den här dagen som en gåva. Att vi ska lära känna honom, att vi ska veta vem han är. För att det är han som äger himlen. Okej? Utan honom, ingen människa kommer till Gud Fader. Okej? Han har betalat priset för er. Jesus sa i kapitel 3, tror du på Herren Jesus och hans ord? Har du Bibeln hemma? 3, vers 3, Johannes evangeliet. Yeah. Jesus sa, om människan inte blir född på nytt från ovan, hon kan inte se Guds rike. Och i vers 6, han säger, det som är född av kött är kött, och det som är född av ande är ande. Vad innebär detta? Jag som är full av synd och född av synd och har en syndig natur. Och vi allihopa har syndat och förlorat helheten från Gud i 3:23, står det i Romarbrevet, om du har läst Bibeln och tror på den. Den har skilt oss från Gud. Ingen besökte kyrkan. Eller bibelläsning eller något annat gör mig kristen om inte jag vänder om och sätter dem kom in i mitt hjärta, förlåt mig alla mina synder och ta över mig. Och det är ett beslut som jag fattar, ingen tar den åt mig. Hänger du med? Du blir jag pånyttfödd genom Guds heliga ande. Man blir förvandlad. Jag blir fri från mig själv, jag går inte efter min självcentrering längre, utan jag blir hans lärjunge och jag följer honom och mitt liv vittnar om honom och livet jag lever är för honom. Paulus säger att vi ska leva för honom som har dött för oss. Jag lever inte längre, utan Kristus lever i mig. Förstår du? Ja, jag vet inte. Har du egen bibel hemma? Jag har egen bibel. Går du till någon församling? Vad sa du? Går du till någon församling? Nej. Jag förstår dig. Jag förstår dig. Och det är dina syskon. Vi tror, förstår du? Och vi är Kristi lemmar. När Paulus ville likna det här och så brottas om. Om man har lämnar, det är jätteviktigt. En arm kan inte säga att jag klarar mig för att jag är inte, att jag inte kropp, jag behöver inte benen och sådär. Och om du har läst det där, det går inte. Ta med det här. Jag kan ta det, jag kan kolla. Och lyssna på mig. Sök en församling som älskar Herren, som tror på treenigheten. Och kolla inte på vad som händer här i dag, för vi är församlingar också. Ja. Okay. Herren välsigna dig. Tack. Så när man tar emot Herren Jesus, Guds heliga ande kan komma över oss och förvandla oss. Då får vi försoning med Gud. Då har vi relation och det är inte liksom någon slags religion. Har ni biblar hemma? Ja. Egna? Ja. Inte egna? Jag har egen. Får jag ge dig en som du har egen? Vill du ha en? Har jag lämnat en sån här till er allihop? Jag har redan gjort det, jag vet inte. Var kommer det från med ditt hjärta? Jag har redan gjort det. Släpp honom i ditt liv och ditt beslut. När du släpper in oss så vet man ska förlåta dig alla dina synder. Och du ber av hela ditt hjärta, då kommer Guds heliga ande över dig och förvandla dig. Det där är jätteviktigt. Var ska ni göra? Det är rakt här. Men jag älskar så här. Jag vet att Herren ska resa upp så här. För den har blivit för långt. Det är för mycket rasism och segregation. Men det är det både här. Om någon av dem skulle komma till er och göra så här. I also very recently talked to you. Ja.
Men ha en trevlig helg och Herren välsigna er och bror. Går det inte någon församling? Det är jätteviktigt att vara i församling, det är jätteviktigt. Gud välsigna er. Vi ses. God bless you guys. Thank you. Och med sig själv och med andra. Och bära frukt till din ära i Jesu Kristi. Amen. Amen. Jag ser bra på er. Kan du hålla? Visa vart exakt. Här. Där nere? Ja. Rör. Jaha. Det är bättre, men det är bara så att det är lite fokuserande. Nej, men det är ingen fara. Titta bara på Herren. Han har rört dig redan i sin hand och hela. Vill du med? Rör igen. Gå lite. Ja, det är bättre. Har du egen bibel hemma? Ja. Du också? Är du på nytt födda? Vad sa du? Är du födda på nytt? Har ni släppt in Jesus av egen vilja och sagt kom in i mitt hjärta för att öppna alla mina synder? Rena mig med ditt dyrbara blod. Jag vill vara dina kärna. Jag vill följa dig från alla mitt liv. Du har ju den här. Be den om hela ditt hjärta. Och läs och mena vad du säger. Vad menar det? Och tänk på att det är Herren du talar. Och den heliga Ande kommer från alla här. Och det kommer bli annorlunda till och med. Har du små syster? Du kan ge det här till. Är du säker? Ja. Okej. Har du också? Gud välsigna dig. Var kommer ni från? Ett av jag. Jesus går i dag. Amen. Gud välsigna dig. Tack så mycket. Tack. Varsågod. Vilken bibel hemma? Bibeln? Ja. Vadå? Du vet att du kan bli frälst? Ja. Jesus kan förhålla hela ditt liv. Ja. Okej, det är meningen och målet med livet. Han kan upprätta dig. Och han kan följa dig i sin ande. Jag blev frälst med en 15 år sedan. Han fyllde allt tomhet jag hade. Som ingenting i världen kunde fylla. Och jag blev befriad från stankar, ångest, hat, bitterhet. Alltså, han gjorde mycket mer saker. Har du bett för sin skola? Ja. Den där? Där du öppnar ditt hjärta och du stöttar in dig. Fantastiskt. Det börjar bara växa i tro. De berättar på olika sätt vad de har gått igenom och hur Herren har mött dem. De har varit i olika omständigheter. Ha en fin helg. Detsamma. Så mina älskade, vi prisar vår Herre och frälsare Jesus Kristus för hans ofattbara nåd. Herren vår Gud är en god Gud och evigt varar hans nåd. Halleluja. Maranatha, mina älskade. Herren är nära. Gläd er i Herren. Prisa Herrens namn. Välsigna honom.
förkunna om Herren Jesus. Vad än ni är, vandra i bönen, låt er uppfyllas och förvandlas genom Guds heliga ande. Ta emot Guds ord mer och mer. Sök inte något annat, utan var kvar i det som Herren har gett dig och låt dig växa i detta. Och var trogna över vad Herren har gett er, min älskade. Och om du ser mig och sett mig flera gånger, men du har inte tagit emot Jesus, du kan bli frälst och ny skapelse. Det kommer att vara frälsningsbön på slutet. Du kan be den och bli ett Guds barn. Men mena det. Mena det. Och ropa till Herren. Och Herren har lovat att alla som söker honom av hela sitt hjärta, de ska finna honom. Det betyder att de är uppriktiga. Var ärlig. Hur många gånger har inte du varit ärlig med en eller andra, men du har kommit till besvikelse? Till och med du har sagt någonting som inte du kunde hålla och du har svikit andra och dig själv. Men Gud är inte så. Gud, vår Gud är trofast. Vår Herre Jesus sviker aldrig. Han är igår, idag och i evighet, står i Hebreerbrevet. Och han kan möta dig där du är, förlåta alla dina synder, läcka alla dina sår och förvandla dig helt och hållet och ge dig meningen och målet med livet och evigt liv, för att Herren Jesus älskar dig. Lägg tummen på det här videoklippen, sprid den och var med i kanalen om du inte är med. Herrens nåd och frid och kärlek med er allihopa, mina älskade. Och mina älskade, var inte rädda, var beredda. För att den som är i oss är större än den som är i världen. Amen, amen. Amen.